Nu ska vi prata årstider och bröllopsklänningar. För det kan ju verkligen vara olika beroende på väder och stämning och ljus och sådana andra viktiga saker. På vintern så tycker jag att det är allra härligast om man vågar välja en klänning som har en lång ärm och lite mer rejält tyg. För då slipper man tänka så här, behöver låna någon kavaj och ha på mig och hej och ho, utan man kan liksom bara ha sin klänning och känna sig komplett i den. Den här klänningen är från tidigt 50-tal och det är en riktig skönhet. Jag tycker den påminner väldigt mycket om Grace Kellys brudklänning som många ofta refererar till när de letar efter en brudklänning. När jag tänker på vår bröllop, då ser jag framför mig ett enkelt bröllop, kanske vid pingst, väldigt så familjärt, och därför har jag valt en jätteenkel, söt men helt underbar 20-talsklänning i bomull. Och den här är ju ganska kall i tonen, vilket passar jättefint till krispigt härligt vårljus. Tänk er den här i stadshuset med ett par riktigt liksom fina lågskor och en liten bukett med liljekonvalj. Kanske det vårigaste man kan ha om man gifter sig. Sommarbröllop, det är ju det allra vanligaste. Och i Sverige så är det ju svårt att pricka in de här riktigt varma soldagarna. Så jag har valt två olika alternativ. Vi har den långa, bohemiska, superromantiska klänningen. Och den här har en sån otroligt fin färg, lite så här lätt aprikos. Och det passar jättebra när det är grönt överallt och blått hav. Den rör sig väldigt fint och har ett släp, vilket är härligt om man är kanske vid en brygga som kommer upp i en eka med den här. Gifter man sig lite enklare på sommaren, då tycker jag att det är fint att ha någonting som osar lite hippie. Som den här 60-talsklänningen som är från Kalifornien. Den har en lätt trumpetärm och jättevacker spets. Den här kan man ju också verkligen gifta sig i stan. En snygg klacksko, snygg frisyr, lite enklare smycken, så blir det väldigt chict. Och att gifta sig i en sån här klänning, det gör ju att man verkligen har tidlösa bilder och sånt framför sig, för det här är snyggt alltid. På hösten så är ju ljuset varmt och orange och liksom lågt. Jag tänker på dahlia, solros, kanske hortensia, mörkbruna och liksom aubergineaktiga toner. Och till det så är det väldigt fint med en varm ton i klänningen. Så jag har valt den här 40-talaren som är krämvit. Och en sån här klänning med det här fallet och med ärmen funkar jättebra på hösten. För då behöver man inte oroa sig för att bli kall, och man kan ju också ha en lång härlig slöja till den här. När det kommer till att välja klänning efter årstid, så tycker jag man ska tänka på två saker. Ett, väder och temperatur. Kommer det ösregna? Ska man kanske inte ha ett släp? Hur kallt är det? Behöver jag tänka på om jag ska ha någonting över? Har du lite tjockare tyg och lite längre ärm, då behöver du inte tänka på det. Och sen den andra saken, det är det här med ljuset. På vintern och våren, då är ljuset kallt, då är det väldigt fint med en lite kyligare ton i den vita klänningen. Och på hösten och sommaren så är det varmt och orange och härligt. Och då kan man ha någonting lite gyllene eller i en härlig pastellfärg.